God morgon, Tobbe här. Då ska vi se. Jag är lite stressad idag, men vi kör på ändå som vanligt. Många av er kommer att träffa på dragningen hos Avanza idag med Avanzas provkunder. Det ska bli skitskoj. Vi tar en titt på S&P 500 först och främst då. Jag tror jag tar bort den där kanalen. Ni ser var den befinner sig. Trendkanalen, jag tar bort den bara för att jag ska rita och berätta lite här. Igår så fick vi en uppgång med, jag kan förresten gå in på 5-minutsgrafen här. Vi ser att, zup, ja nästan. Vi ser att vi hade en inledande uppgång upp till den här nivån vid 1462. Och den testades av också precis strax innan stängningen. Här har vi den här trenden 20.00 till 22 som ni vet att jag brukar prata om. Den är magisk. Men vi ser nu att om vi tittar i 60-minutsgrafen, lite virrigt så. Jo, i 60-minutsgrafen så kan vi nu se att indexet har vänt upp vid den här nivån som vi pratade om innan vid 14.27. 14.26, 14.27 och har tagit sig upp över 200 perioders medelvärde och närmar sig nu återigen raskt den här nivån vid 1471 och även den nivån som vi har här borta vid 1474-1475. Och sen har vi även några motstånd till upp mot 1480. Och det är ju den viktigaste nivån att bevaka på ovansidan. Så länge inte de här topparna har tagits ut så även om sentimentet ser betydligt mer positivt ut nu så ska vi vara försiktiga för skulle vi få en lägre topp, låt säga i den här regionen här då. Då har vi alltså fått tre stycken toppar som inte, där inte någon av dem har tagit ut den andra. Och det är självklart inte så positivt. Samtidigt så ser vi att det är ett bra fart i uppgången och volymen har börjat komma nu i samband med rapporterna. Det är också positivt. Avståndet bör bli lite stort ner till 200 dagars glidande medelvärde. Och vi ser att det börjar dyka upp fler varningssignaler. Vi har ju fortfarande den negativa divergensen och vi har ju nu även en extremt hårt spänd gummisnodd. Och risken för att vi ska få en rekyl faktiskt redan innan 1471 är absolut ingenting vi kan försumma i alla fall. Men än så länge så är det ju köparna som dominerar. Jag blir så trött på det där. Jo, än så länge är det som sagt köparna som dominerar. Och då befinner vi oss bland dem. Och det är ju positivt nu att den här nivån 1425-1427 den höll. Och vi har tagit ut 50 dagars medelvärde. Vi är på väg uppåt till den här stigande trendkanalen. Och i förrgår så togs även 20 dagars medelvärde ut. Men som sagt, det här är någonting som vi inte helt kan bortse ifrån. Och dessutom så kan vi konstatera att volymerna inte har tilltagit på samma sätt på Nasdaq som det har gjort. Och framförallt så har uppgångstakten, var uppgångstakten igår bara 0,1% på Dow Jones, eller på Nasdaq komposit. Och stängde på i princip oförändrat på Dow Jones. Ja, lite vi ska ju vara beredda på att vi befinner oss ju fortfarande i den här konsolideringen här mellan 1425 och 1480 kan vi säga. Och så länge vi gör det så ska vi vara beredda på tvära kast när någon motstånds- eller stödnivå närmar sig. Vad är det mer att säga här? Jag tror att risken är som sagt, som jag säger, stor för att vi får en vändning ner i det här området. Det skulle inte uppfattas som speciellt positivt. Nu kommer väldigt mycket positiva signaler och så vidare från Spanien fick inte sänkt kreditbetyg och bostadssiffror från USA eller var betydligt mer positiva än väntat. Och ja, en del rapporter har kommit in bättre än väntat också, så att det är mycket positivt, men samtidigt så varningssignalen kan vi inte bortse ifrån. Tittar på OMXS30 så ta bort volymen så länge. Så vi kan se att även där så var ju volymen betydligt högre än snittet. Vi får gå tillbaka till den 28
förlåt, jo, 28 exakt, september, för att hitta en liknande volym då. Volymen uppgick till 12,4 miljarder på OMXS30, vilket var faktiskt 29% över snittet. Så nu tar jag bort volymen. Det är ju positivt. Fick en svans på nedsidan här från golvet till den stigande kanalen, men vid 50 dagars medelvärde så körde vi in i kaklet. Och jag förstår inte varför jag får grön. Det ska vara, det är så fult med röda stigande trendkanaler. Så. Jo, så vad kan vi utläsa av det här? Ja, det här är ju positivt med den här långa svansen på nedsidan. Absolut. Det som är negativt, det är ju att inte den här nivån togs ut vid 1075-1076. Det ser jag som negativt. Om vi då går tillbaks i den här grafen, så vet ni att jag pratade om att vi måste hålla koll på 200 periodens medelvärde i 60-minutsgrafen, som nu då sammanfaller med taket i den korta fallande trendkanalen som vi ser i dagsgrafen som ni såg alldeles nyss. Det vi bevakar nu, det är om indexet tar sig igenom. Nu möter ju den här trendlinjen, och den här medelvärdet upp vid 1083 kommer ju falla en del då under dagen. Men den här nivån är viktig att bevaka, och där kan vi, ska vi inte bli förvånade om vi får ett negativt omslag och att kursen bär av neråt igen. Det är absolut ingenting vi blir förvånade över. Och som sagt, det faktum att medelvärdet har vänt ner, det ser jag inte som speciellt positivt. Tittar vi i de korta graferna, så kan vi konstatera att så ser vi att det var väldigt slagigt, osäker handel igår. Stora tvära kast. Ett tecken på aggregerad osäkerhet. Det har dragit iväg en bit från medelvärdet här nu då, och börjar uppåt de här nivåerna och känna som att avståndet börjar bli lite stort på kort sikt då. Så vi bevakar den här 1083-nivån. Ni ser jag skiftar mellan inställningarna. Jag hoppas ni hänger med på vad jag gör. Som sagt, här uppe i den här regionen så ska vi vara beredda på att det kan komma ett negativt omslag. För redan efter de här dagarnas uppgång så är gummisnodden på väg att bli hårt spänd på ovansidan, även hos det svenska storbolagsindexet. Så vad förväntar vi oss idag? Ja, jag tror ändå att den här svansen, även om vi kanske får en och annan rekyl ner mot den här nivån igen idag, så tror jag ändå att köparna är starkare än säljarna. I alla fall tolkar jag de här senaste dagarnas kursstaplar som det. Men sen hänger ju kanske en del på rapporter och annat som dyker upp under dagen. Det var det. Vad var det mer? Ja, nu har jag det på den datorn. Det var dumt. Vilka tider ska vi bevaka idag? De viktigaste klockslagen idag, 10.30 kommer det detaljhandelsstatistik från Storbritannien, och 14.30 så är det nyanmälda arbetslösa i USA. Det är de viktigaste siffrorna. Resten kan vi mer eller mindre bortse ifrån. Och det är alltid intressant när det kommer statistik vid de här klockslagen som ni vet jag pratar om på kurserna. Just 10.30 exempelvis och 14.30, det vet ni. Ni har den här tradingklockan i huvudet, hoppas jag. Och på tal om kurser så börjar de, jag vet att ni inte gillar att jag säger det, men jag bara säger det för de som tycker att det verkar kul och spännande att gå någon av kurserna. Ni andra, ni kan stänga öronen lite. Så är det så att det finns ett fåtal platser kvar, jag tror det är 3 platser kvar till den ena kursen i Åhus, och 4 eller 5 platser nu tror jag, jag har inte uppdaterat det på hemsidan. 4 eller 5 platser kvar till Stockholmskurserna, de börjar bli fulla både VT1 och VT2. Och kommer att bli fulla, det blir de alltid, det vet jag, garanterat. Ni behöver inte tycka och tro att det är något marknadsföringstrick, för de blir fulla. Det vet ni som har varit att de till och med var överfulla sist, jag tog in alldeles för många. Kommer jag inte göra idag, eller denna gången. Så, vad har jag tittat på för aktier? Jag tittar på dollarn, och dollar SEK tycker jag att man ska hålla sig borta ifrån så länge den befinner sig mellan 6,64 och 6,49.
Tar den ut 6,64 så har den tagit ut 20 dagars glidande medelvärde, och då kan man börja skala in sig, men framförallt när 6,80 tas ut, då kan man gå in lite tyngre. Skulle 6,49 punkteras, så tycker jag att även någon som har navigerat för uppgång ska stänga sina positioner, och då ska vi börja leta efter negativa omslag och negativa fortsättningsformationer för att ta position för nedgång. Och ja, då ska vi se inför dagen då. Jo, jag tittade på en aktie. Om det skulle bli så att OMX stöter in i och inte tar sig förbi de här längre medelvärdena i de kortare tidsupplösningarna, och den här fallande motståndslinjen, om det tar emot här, så kan vi börja leta efter aktier som har potential och fjädra ner. Kan vi få en trevlig resa där. Ni kommer ihåg att jag hade en rekommendation att köpa Astra på en dags sikt när vi var här. Det kommer ni säkert ihåg, och ni som har min analys, och ni vet att jag sa det. Jag köpte den på en dags sikt och fick en ganska bra resa upp den där övernattningen som jag pratade om. Idag så är vi inne i ett spännande läge faktiskt. Om vi tittar på den här, så ser vi ju att vi har den här fallande motståndslinjen här, och vi har en sådär, en sån här konsolideringsformation, och här har vi naturligtvis ett område där vi har den här toppen och den här fallande motståndslinjen som vi ska vara försiktiga med naturligtvis. Så i den här zonen så kan vi ju definitivt förvänta oss motgångar och rekyler ner. Tas den här nivån ut, redan här kan man kanske börja skala in sig med en tredjedel, och här med ytterligare en tredjedel, och här med ytterligare en tredjedel, om man tittar på den här långsiktigt, om man tror på det. Men vi vet ju att när MA200 är så här platt, så är det betydligt mer spännande att titta på jämviktspendlings setupen. Och en sådan är ju att gå kort i den här regionen när vi får ett negativt omslag och OMX eventuellt vänder ner från då kortsiktigt överköpta nivåer. Och då ser vi att Astra befinner sig ju med en extremt hårt spänd gummisnodd, vilket innebär att vi har en bra edge att ta en negativ position i den här regionen. Och kliver ut återigen med en D-stat exit, vilket innebär att vi kliver av den första stängningen i samband med den första dagstängningen som kan ske med ett positivt resultat neråt här då alltså. Och skulle det vara så att vi inte får någon sån, så kliver vi ändå ut senast den femte dagens stängning räknat från idag. Ni kan läsa mer om den i Framgångsrik aktiehandel eller gå någon av E2 Tradings kurser. De ska förresten ha en jättebra kurs i multichart, som ni som är intresserade av algohandel tycker jag definitivt ska gå. De tillhör eliten av... det finns nog ingen som behärskar multicharts bättre än vad de två gör i Sverige, Peter Nilsson och Johan Hellström. Gå dit, det har ni igen om ni är intresserade. Så, nu ska jag slänga mig i duschen, käka en bit mat, och sen syns vi i Stockholm om några timmar. Ha det bra, tack, hej!